Tjovar! Ja, det blev en liten annorlunda planering och film idag. Nu tror säkert någon att åh, nu står han i en massa eldrök och grejer. Nej, det är så här. Jag fick byta fat. För att det andra fatet var rosthålig. Och då fick jag ungefär så här rökigt och trevligt här inne. Men det var inte på grund av vattenånga. Utan det var brandrök som gick rätt in. Och jo, jag har ventilation. Den står ju här och fläktar på nu. Så det är ingen fara. Alltså, det här är bara vattenånga. Här går rökröret in. Jag tänkte säga med värmeröret in. Sätter jag handen här. Det är god värme, mina vänner. Det är väldigt god värme som kommer nu. Alltså, det är varmare än min hand. Det som är, jag ska visa er. Jag fick sätta en sarg runt här för att få bra förbränning, för att ni ser ju hur långt ut värmen spred sig tidigare. Nu kan jag sitta här och ha på grund av gluggen en väldigt värme. Men det är en stor skillnad. Här ser ni. Är det fullt i vatten. Och det är det som går in. Så att jag tror jag eldar på rejält och kör fläkten. Och så får vi förbränna bort det här stället. Så blir det nog det här bra. Men som sagt, jag skulle ha skruvat lite. Det har jag ju själv gjort, jag har hållit på med det här. Jag skulle ha ställt i ordning för huggning imorgon. Kan inte säga med säkerhet att det blir någon motorsåg och liknande, för att det är 13 grader kallt och det är råkyla, riktigt riktigt råkyla. Har man ingenstans att krypa in sådana dagar efter en tank och liknande, då blir man sjuk. Så det får vi se. Det kan hända att jag gör någonting helt annat istället. Och då blir det huggning längre fram. Till veckan ska vi röja igen, så det kanske blir det. Vi får se. Skruva kanske blir. Annars får jag be om ursäkt för det som blir. Jag ska hitta på något roligt åt det där, oavsett. Då får vi se. Men trevlig lördag på er. Så syns vi och hörs. Tjo.